Saft är ju någonting som inte så många gör längre hemma. Min mormor hon gjorde alltid fantastisk saft hemma hos oss. Så att jag har ju massvis med barndomsminnen om saft. Och det är väldigt enkelt att göra och magiskt bra att hälla upp bara i en vanlig glasflaska. Ha i kylskåpet och sen låta de som vill ha lite saft bara slå sig ett glas. Perfekt! Koka i 5 minuter, sen bara sila av. Så, saften upp i flaskan och den får en fantastisk hållbarhet i den här glasflaskan. Det går otroligt bra att lagra den så här. Låt den här bara stå lite mörkt och svalt. Så har du saft hur länge som helst. Superenkelt, eller hur?